Okej, tack för dagens föreläsning. Vi fortsätter med polynom som vi pratade om i tidigare veckan. Och vi pratade en hel del om homomorfismer då. Och det finns sådana som dyker upp nu också. Och vi ska börja med en sån som är funktionen degree. Så att... Nu skriver jag bara deg som istället för degree här. Så funktionen degree går från polynom över någon typ A till, vi kan börja så här i alla fall, till N. Det är det man förväntar sig att vi specificerar med hjälp av några exempel först. Degree av, nu skriver jag lite informellt här då, är det, eller vi kan skriva det strukturerat, i alla fall 1, 2, 3 som är då 1 plus 2x plus 3x kvadrat. Så degree av det här ska vara 2. Degree av 5 ska vara 0. Och frågan är, som vi ställer oss så här, är degree en homomorfism? Det vill säga till exempel H2 degree mull P addition. Man brukar prata om det att man har två polynom av grad N och M, och så multiplicerar vi de polynomen, så kommer graden av resultatet vara summan av graden på polynomen. Det vill säga, om vi skriver ut det här explicit, så står det då för alla x, eller vi kan säga p och q, degree av mull p p q ska vara lika med degree av p plus degree av q. Så, kan vi bevisa det här? Är det sant? Stämmer det? Är egenskapen korrekt? Någon som har en gissning? Man kan ju säga antingen försöka hitta ett bevis för det eller hitta ett motexempel. Något polynom så att, eller något par av polynom p och q så att det här inte är lika. Ja. Nej, det behöver inte gälla om det har mer än ett element. Nej, om det har mer än ett element. Så om det bara är, om det bara gånger med en konstant, då gör det ju. Om det har ett x, då kommer det vara. Så när vi kan ta ett enklaste exempel då, p är 0, 1, eller vi kan kalla det för x då. Så polynomet som har 0 konstant som koefficient och 1 som koefficient framför x, så det är den brukar skrivas då som bara x i så fall. Så om p och q är lika med x, multiplikationen av p och q, den bör rimligen bli 0, 0, 1, vars degree är 2 och degree av p och q är 1, så 1 plus 1 är lika med 2. Det verkar stämma i alla fall i det fallet. Så jag skulle säga att p och q är lika med x, inte på ett exempel. Det är förresten lite kul här att om jag definierar x som den här listan, vi har ju pratat om att vi kan använda listor och koefficienter som en syntax, en abstrakt syntax på polynom.
Och om jag skriver x och definierar multiplikation och sånt, så när jag skriver 1 plus 2x, om det här är ett gångertecken i alla fall, plus 3x kvadrat, så är det här verkligen ett korrekt matematiskt uttryck som evaluerar till en lista av koefficienter. Så det här var inte ett motexempel. Finns det något annat kandidat för någonting som skulle kunna trassla till det? Alltså det fanns en sak i formuleringen av polynom i den här definitionen. Först så står det polynomial is a function product, så vidare. The number n, the degree of the highest power of x, is called the degree of the polynomial. The degree of the zero polynomial is not defined. Så not defined låter ju lite oroväckande. Så vad är the zero polynomial och hur representeras det? Så vi pratade om tisdags då att vi kan representera ett polynom som är konstant, som bara är en lista med ett värde i, som är den konstanten. Och nollpolynomet skulle kunna vara en lista med bara ett värde som är noll, men vi kan också representera det som bara den tomma listan. Den tomma listan har inga koefficienter, som vi försöker evaluera den tomma listan, så får vi alltid noll som resultat. Så att vi kan se vad händer med den här egenskapen om vi petar in zero. Det är helt enkelt, jag kallar det för empty, tom lista. Så första frågan är, vad är degree av E? Är det grad 3, grad 5, grad... Vad sa du? Ja. Om man använder så här längden av en lista i Haskell för att se bestämma degree. Ja. Vad är längden av en tom lista? Minus 1. Det är minus 2. Vi kan ju försöka, vi kan ju säga så här. Vi kan säga att vi kallar degree för E för Z. Och nu har vi en kandidat här, frågetecken, minus 1. Jag antar att minus 1 är som längden av en lista med ett element. Den har ju degree 0 då, om det bara är en konstant. Så vi kan se vad som händer om vi sätter minus 1 här. Ja, då har vi i alla fall den här egenskapen som ska gälla. Det vill säga degree av mull p av vårt lilla e och vilket q som helst ska vara lika med degree av p plus degree av q. Så hur vi än definierar multiplikation så bör det vara så att 0 gånger q är 0. Så att på vänsterledet kan vi förenkla det till degree av e. Sorry, t här heter ju. Vi har definierat z som namnet på degree e här. Så det här är lika med z plus degree q. Och sen z, det här degree e var ju också z. Så att vi kan förenkla det här till att säga z är lika med z plus degree av q. Och det här hela tiden gäller ju då för alla q. Det looks a bit fishy. Det verkar inte uppenbart att det här är sant. Kan vi falsifiera det? Kan vi bevisa att det är falskt? I så fall hur bevisar vi att en halvkvantifierare, en halvkvantare, är falskt? Ja. Vi tar vilket q som helst som inte är noll. Okej. Okay. Så något q som inte är noll, säg q är lika med x där uppe till exempel. Då får vi alltså att z ska vara lika med z plus degree av x, vilket är 1. Och det här är ju då definitivt inte lika med. Okej, okay, så vi kan bevisa att utan att veta att z är minus 1, det har vi inte utnyttjat. Vi har bara sagt att degree av e är z, något z. Så utan att veta någonting om vad z är, så har vi i alla fall kommit fram till att det kommer att behöva uppfylla vissa besvärliga ekvationer. Alltså z är lika med z plus 1. Det är också lika med z plus 2, z plus 7 och z plus 59. Så att minus 1 funkade inte riktigt. Finns det någon annan kandidat? För degree?
Jag säga, redan minus ett var besvärligt, för naturliga talen där uppe innehåller inte minus ett. Så det är redan utanför definitionsmängden. Men om man liksom försöker tänka lite fritt här, vad kan vi hitta på något? Något matematiskt aktigt som ja, minus oändlighet. Minus oändligheten. Nu har vi en ny kandidat här. Minus oändligheten. Ja, om vi nu bortser från typen där uppe till att börja med, så räkneregeln här verkar ju lovande i alla fall. För minus oändligheten är faktiskt lika med minus oändligheten plus 1. Oändligheten är inte så liksom knusprig av sig. Man kan plussa på lite ändliga små värden. Liksom, det blir inte mer än så. Men nu är det så att minus oändligheten är ju inte ett tal. Definitivt inte ett tal av typ n där. Så det är frågan, hur ska vi liksom representera det här när vi ska göra den någorlunda strikt? Det finns flera olika sätt. Men eftersom vi pratar om abstrakt syntax och syntaxträd och sådana saker, så det vi egentligen noterar här är att vi behöver hitta på ett till värde. Det behövs ett till värde för typen som vi kan kalla på. Vi kan ha liksom som tavelnotation här minus oändligheten. Men det är uppenbart att det här är inte ett heltal, så att det är ändå ett tal utanför vår mängd. Så det vi försöker göra nu är att ändra typen på degree. Att degree inte längre går från poly A till N, utan till någon annan typ. N-rim. Har du något förslag på någonting som man skulle kunna använda som typ här? Som har ett värde mer än N. Där det finns ett till specifikt värde som man kan hantera. Ja, maybe. Maybe N. Det låter lovande. Maybe N. Så om vi gör det, så kan vi bestämma oss för att nothing betyder minus oändligheten i det här sammanhanget. Och då kan vi sätta, vi kan definiera att degree av tom lista är lika med nothing. Och degree av en lista som innehåller något värde och sen mera värden är, ja, då är frågan, vad är degree av saker som inte är noll på det nollet då? Ja, just måste det bli. Och så någonting. Har du något förslag? Just length A. Så att om vi har en lista med koefficienter, vi ignorerar den första och räknar längden på resten, så får vi graden av det. Det här förutsätter en sak, och det fanns ett litet sidovillkor här i den här definitionen. It's coefficients. And if n is greater than 0, then an is not equal to 0. Alltså den förutsätter att det sista värdet i listan inte är 0. Och varför är den kravet? Jo, för att om vi tittar på en detaljerad lista 0, 0, 0 till exempel. Den listan med tre nollor, vi har grad 2 i den här definitionen. Men semantiskt sett så är det ju samma som nollpolynomet, så det verkar lite orättvist att kalla det för grad 2. Men alltså, så då om man vill vara petig här, så kan man ju se till att verkligen söka sig igenom listan och se till att man ger graden som det sista icke-nollvärdet. Eller så kan man helt enkelt förutsätta att den här invarianten håller. Och nu har jag haft en del övning på lab 1 med det här, att antingen upprätthålla en invariant på mängderna som kan vara sorterade eller ordnade eller utan dubbletter och sånt, eller inte ha det. Samma sak med rationella tal. Man kanske vill ha dem i reducerad form och sånt. Det är samma sak här. Om vi har ett polynom bara som en Haskell-lista, så kan det hända att man ibland behöver vara försiktig för att kolla att man inte har nollor i slutet. Men låt oss nöja oss så här långt. Här. Så vad är lärdomen allmänt sett? Det är att ibland så faller en sån här egenskap att något är normalfiskt bara på ett enda litet värde. Det gäller för alla icke-nollpolynom. Men just för nollan så faller det. Men att, så man behöver vara lite försiktig där. Men också då att ett sätt att fixa någonting som inte riktigt är sant kan vara att lägga till ett värde i resultatmängden.
Och det är en väldigt generell metod. Om du säger att det är inte alla tillåtna värden, så att lägga till ett värde som kan betraktas som på något sätt error, liksom det blev fel här, nothing i det här fallet. Nu har vi en interpretation, vi kan tänka på det som minus oändligheten, men syntaktiskt sett är det bara ett till värde. Det finns ett annat sätt att göra den typen av begränsningar, och det är att begränsa andra sidan. Om man har en funktion som ska vara, som verkligen måste ge ett heltal hela tiden, så kan vi ju säga att okej, polynom, nollpolynomet är inte ett polynom. Det är inte tillåtet. Keep away, stay out. Alltså man kan begränsa vänstersidan i en funktion, minska mängden, eller man kan begränsa högersidan. I Haskell är det ganska opraktiskt att försöka begränsa vänstersidan. För att då måste man verkligen konstruera en typ som inte kan ha värdet nollpolynomet i. Och jag skulle säga att matematiskt sett är det ganska opraktiskt också att utesluta nollpolynomet. Eftersom man kan ju skriva någonstans p minus p i sin beräkning, då får man plötsligt ett polynom. Och det känns inte riktigt bra. Man vill gärna att operationerna, addition, multiplikation och sånt ska vara slutna. Så att mängden av värden man definierar ska vara sådana att man hela tiden får, när man kombinerar dem, får man fortfarande värden i samma mängd. Okej, men nu har vi soppat till den här lagen lite grann. För att vi har räddat degree genom att ändra typen. Men det betyder att våran egenskap här, eftersom vi ändrar typen på den, här behöver vi inte ändras, men här behöver någonting ändras. Vi kan göra det till en liten cirkel plus här istället. Det här är inte längre addition för heltal. Så då kan vi fråga oss då, existerar det ett sånt här cirkel plus? Så att degree är en homomorfism från null p till den här nya sortens addition. Och det är bra att notera det här, för att vi behöver verkligen tänka ut de fall som inte redan är täckta. Så vi måste kontrollera om lagen gäller det här fallet. Jag tror jag har plats nog ovanför på tavlan. Till exempel. Så den här operatorn plus, vad har den för typ? Nu förkortar jag maybe till m bara, för jag orkar inte skriva så mycket. Så mn till m, n till m, m, m. Och det betyder att om vi nu kör den här vanliga typen av definitioner, så har vi då nothing och just som de två olika fallen på både vänster och höger sida. Så frågan är, vad är nothing plus nothing? Vad är nothing plus just n? Vad är just n plus nothing? Och vad är just n plus just m? Kan vi kalla den för m kanske? Vi kan ju börja med det här fallet. För det vi har gjort är att vi har gått från det ställe vi bara hade n och m till att ha just n och m på de ställena. Så det här fallet borde vara enkelt. Vad är förslaget att ska definiera addition av just n och m? Ja? Just n plus n. Precis. Just n plus n. Och det här är vanlig addition för heltal. Men sen har vi ett val här då, vad vi ska bete oss för när vi ska addera saker som inte är det. Och här kan man ju tänka i termer av, okej, vi menar egentligen minus oändligheten, där vi skrev nothing. Och vad borde vi då få i de här fallen? Ja, nothing rakt över. Så minus oändligheten och minus oändligheten. Det blir minus två oändligheter kanske, men det är också minus oändligheten. Så att det vi har gjort här, att vi har lyft en operation, addition,
till en operation på maybe, samma typ. Och vi har tagit den vanliga operationen i det fallet och gjort nothing över allt annat. Det är en väldigt vanlig operation. Eller, ja, den högre ordningen saker vi gör här, att vi tar plus till ring, plus med ring. Den typen av operation är väldigt vanlig. Att man brukar kalla det för att lyfta en operator till maybe. Nu är då frågan, vad händer med det här motexemplet här uppe? Här stod det förut att vi kom fram till att 0 skulle vara lika med, måste vara lika med 0 plus degree Q. Om vi nu tänker oss att vi har det här ringpluset istället, gäller lagen då? Vi behöver liksom kolla om den, om det verkligen fixar sig. Vad krävs för att det här ska nu gälla? Ja, vi har ju den här operatorn och vi vet att om vi använder det här fallet så blir det bara nothing oberoende vad den här sidan är, bara om z är nothing. Så att om vi använder z lika med nothing så får vi alltså nothing lika med nothing, så det är alltid korrekt. Att genom att lägga till ett värde i typen och uppdatera operatorn så kan vi alltså fixa att det faktiskt blir en homomorfism. Inte från den typ vi hade från början, inte här uppe, inte med den typen, men med den här typen. Så här är det på något sätt. Ja. Homomorfism. Okej, det var en av operationerna som vi behövde idag. Jag ska sudda lite. Nästa är lite mera spännande. Nämligen division. Så allmänt sett, så från matematiken från heltal så vet vi att om vi har, ja, vi kan skriva så här, A K plus B. Alltså vi kan alltid, om vi har C och K som är heltal så kan vi alltid dela upp. Vi kan typ dividera C med K och få ett heltal A och eventuellt en rest B. Så här är då, alla de här talen är heltal, så att A, B, C och K är naturliga tal till och med. Och B är mindre än K. Vi kan alltid dividera och få en rest över. Vi kan göra motsvarande sak med polynom. Att om vi bara tolkar om alla de här sakerna och säger att vi har ett polynom P som, vad ska vi ha, plus R då, är Q gånger K plus R. Då har vi här att P, Q, R och K är alla polynom över någon typ A. Och då är frågan, hur kan vi göra, vad kan vi kräva av R som är resten i polynomdivision här? Och det man brukar kräva då är att degree av R är mindre än degree av K. Faktum är att 0 mindre är lika med, behöver vi inte bry oss om här eftersom det ändå har naturliga tal. Så att från ekvationslösning i på heltal så kan vi gissa att det går, eller kan också säga att vi vet från mattekurs att det går att göra den här typen av division. Alltså division med rest.
Och då kan man fråga sig, hur får man fram Q och R om man har P och Q? Så hur kan vi beräkna de här två? Hur kan vi göra utföra divisionerna? Och ett specialfall av det, vi kan börja med ett specialfall, det är alltid lättare att få en känsla för det. Det är med P lika med 1. Testa med P lika med 1. Alltså om vi nu ska vara kritiska, om vi har polynomer som koefficientlistor, så är polynomet alltså listan med en enda element som är värdet 1. Så vi vill dividera, vi vill hitta något polynom Q som multiplicerat med K blir 1, eventuellt med någon rest. Ja, det verkar ju lite besvärligt. Polynom brukar ju inte normalt sett få lägre grad när man multiplicerar och adderar dem. Så att här är till exempel där man behöver gå utanför mängden vi hade förut. Vi säger oss, okej, låt oss hoppas att det finns någon lösning på det här och se vart vi kommer, vilka egenskaper en sån lösning måste ha. Så att vi kan testa P lika med 1 och så kan vi ta K lika med 1 minus 1. Så vad är det jag försöker räkna ut här? Jo, det är 1 delat med 1 minus x. Alltså P är 1, K är minus 1 plus x. Orsaken att ta det här exemplet är att jag tror jag har en intuition för vad det här borde bli. Den här divisionen, som jag har sett den någonstans i matematiken. Men låt oss se vart vi kommer. Så egenskaper som måste gälla i alla fall är att lista 1 ska vara lika med Q gånger faktum är att jag skulle vilja hitta något som inte har någon rest alls. Så att låt oss ignorera R till en skrivare. Och R lika med 0. Ja. Det borde inte vara x minus 1. Eller tycker du? Ja. Jo. Jag ville ha 1 minus 6. Så då söker jag sådär. Sorry. Jag tog det med fel ordning. Bra fråga. Jag vill ta 1 genom 1 minus 6. Det är bara ett minustecken som skiljer. Men, ja. Så det är plus 1 och minus 1. Så det här är nu en ekvation som jag vill få uppfyllt. Och oberoende om detaljerna här så kan man komma fram till vissa egenskaper som behöver gälla. Så om jag tar Q gånger ett polynom, så kan jag ta Q gånger konstanta termen plus Q gånger x-termen. Det här är lika med Q gånger minus 1 plus Q gånger 0. Ja, oh, sorry, nu har jag inte ändrat texten här då. Sorry, det ska vara kring av. Så jag splittar upp den här listan i två. Den ena är bara ett element lång och den andra är två element lång. Och jag distribuerar multiplikationen över den här additionen. Okej, vad är ett polynom gånger konstant 1? Ja, det är ju lika med samma polynom. Den här första delen. Vad är ett polynom gånger minus x? Ja, vi kan säga det är i alla fall alla koefficienter i Q ska multipliceras med minus 1 och de ska flyttas ett steg. Så att om vi nu säger att vi vet något mer om Q här, att vi antar det här uppe, vi har skrivit Q som Q0, Q1,
på vad alltså, vi har en form för det. Då kan vi istället i den här första biten skriva här står det Q0, eller jag ska skriva med kolon Q0, Q1, Q2. Och sen har vi ett plus, fast det är minus ett gånger, så vi kan säga minus 0 följt av Q0 följt av Q1 följt av Q2 följt av. Alltså två stycken oändliga listor, eller i alla fall två listor. En har en viss längd och den här har ett längd, längden ett mer. Den är förskjuten ett steg. Så orsaken jag skrev de här under varandra var att subtraktion av polynom i termer av listor och koefficienter kan räknas ut bara genom att subtrahera stegvis koefficienterna. Det första koefficienten subtraheras, nästa koefficient och så vidare. Så det här är alltså Q0, ja okej, Q0 minus 0, det är bara Q0. Följt av Q1 minus Q0. Följt av Q2 minus Q1. Följt av så vi har kommit fram till någonstans att 1 ska vara lika med det här. Och nu är frågan, kan vi få det här att gälla? Kan vi få det här att gälla för att ungefär gälla? Ungefär redan så menar jag att de semantiskt är lika, även om inte syntaktiskt är lika. Det man brukar göra när man får en ekvation mellan polynom är att man säger okej, polynom är enbart lika om alla deras koefficienter parvis är lika. Så den konstanta termen måste vara Q0, nästa måste vara 0, nästa måste vara 0, och så vidare. Så vi får en massa ekvationer, vi kan förenkla den här till en ekvation för varje koefficient. Nämligen ett är lika med Q0 och dessutom 0 är lika med Q1 minus Q0, 0 är lika med Q2 minus Q1, 0 är lika med, ja, jag förstår mönstret. Kan vi hitta någon lösning på den här ekvationen? Eller det här ekvationssystemet, det oändliga ekvationssystemet? Ingen direkt svåra ekvationer, de är linjära allihop och de har väldigt få variabler involverade. Så någon som vågar sig på ett förslag? Ja. Allt blir lika med Q0, och sen lika med 1. Precis, så 1 är Q0, 1 är lika med Q1, 1 är lika med Q2 och så vidare. Så att alla QI är lika med 1. Så vad jag lite grann handwavy med på likhetstänket här har kommit fram till är att om vi faktiskt låter Q vara ett oändligt polynom, alltså vilket betyder inte ett polynom utan en potensserie, en formell potensserie, så kan jag uppfylla den här ekvationen. Varenda koefficient stämmer ihop. Hela vägen bort till oändligheten. Så att jag kan alltså definiera 1 delat med 1 minus x som varande 1, 1, 1, den oändliga listan av 1. Så vad har jag då påstått i mer matematisk notation? Jo, jag har sagt egentligen att 1 genom 1 minus x är lika med summan av från i är 0 till den oändligheten x upp till. Varför? Jo, för att det är ett polynom. Det är AI gånger X upp i I, fast alla AI är 1. Eller alla QI då. Så jag har alltså hittat en form för
ett, något som ser ut som ett polynomuttryck bara att det inte slutar, som uppfyller ekvationen att det uttrycket gånger 1 minus x är lika med 1. Så att 1 genom 1 minus x är lika med det här. Och nu måste man ju vara lite försiktig då och säga, okej, okay, vad i hela fridens dagar betyder att summera till oändligheten? Det kan man definiera. Man kan säga att det här är gränsvärdet när n går mot oändligheten av den ändliga summan. Och jag menar, alla de här, alla ändliga summorna är summor av, eller liksom är värden för polynom då. Så att vi, om vi kan beräkna för alla ändliga, ändliga approximationer av det här och sen ta gränsvärdet så kan det komma fram till värdet där. Men som ni kan misstänka, det är inte alla värden på x som det här fungerar för. Har ni något exempel på ett x som det inte fungerar för? Ja, precis. För 2, då så hävdar den här formen alltså att 1 genom 1 minus 2 ska vara lika med summan i lika med 0 till oändligheten av 2 blir i. Och det känns inte riktigt bra. Det är lite roligt exempel, för att det här är liksom då 1 minus 2 är minus 1, 1 genom det blir minus 1. Och det här är då på något sätt en binär representation med bara ettor. Så det är två komplementformen av minus ett i en datum och en del stora bits, alltså words. Om man har en del långa ord så kan man representera minus ett sådär. Men det är lite opraktiskt att ha datorer med en lång minne. Men i alla fall, det är en interpretation av det i alla fall. Men annars allmänt sett. Om värdet på x är för stort eller för litet så kommer det här inte fungera. Och det är viktigt att notera det. För att när man kan kanske se det, man kan luras av att se uttrycket på vänster sida. För det här uttrycket är inte heller definierat för alla x, men det enda x som blir problem är x lika med 1. Om inte x lika med 1, som till exempel 2, så fungerar ju det vänsterdelet alldeles utmärkt, medan högerdelet inte gör det. Så det man behöver vara försiktig med om man arbetar med den här typen av serier är att de är egentligen en approximation runt 0 och de har en viss konvergensradie. Så att för tillräckligt små värden på x så gäller de. Då konvergerar de här summan, men inte för stora värden på x. Och i det här fallet, har ni någon aning om vad konvergensradien är? Alltså hur konvergensradien betyder ett värde vars, som om x håller sig till absolut värdet lägre än det här radien r, så är det definierat. Så vad är konvergensradien på det här? När beter den sig väl? Vad förstår? Ja. När x är mindre än 1. Ja, i alla fall när absolut värdet av x är mindre än 1. Så att konvergensradien är lika med 1 i det här fallet då. Så att för absolut värdet av x är mindre än 1. Så klarar den här att konvergera. Det funkar också för komplexa x. Okej, men med den försiktigheten att man, får man väl evaluera det, så måste man hålla sig tillräckligt nära 0. Lite olika beroende på vilken sekvens man har. Men med den försiktighetsprincipen så kan man räkna helt fritt med polynom, eller rätt sagt för potentier, alltså listor av koefficienter, och även beräkna division. Så efter paus tänkte jag köra lite kodning för att räkna ut det. Men vi kan ta ett exempel till på en praktisk operation som man kan beräkna direkt på de här listorna. Och det är derivata.
Så vad är derivatan av en lista? Vi kan ta listan 1, 0, 1 bara som ett exempel. Så det här ska motsvara polynomen 1 plus x kvadrat. Och vi kan ta specifikationerna sen, men vad borde derivatan vara av 1 plus x kvadrat? I termer av listor av koefficienter då. Ja. 0, 2, 0. Eller 0, 2. Listan 0, 2. Så den är ett snäpp kortare. Om man har... Man har slängt bort den första ettan och man har multiplicerat den över 2. Och mer generellt, specifikationen av derivata. Så derivatan av... matematiska derivatan av eval p av en sekvens ska vara lika med eval p av derivatan av den sekvensen. Det här är sådana här slags uttryck som jag har sett många gånger förut, där det finns pilar. Vi kan gå två olika vägar genom ett diagram. Vi kan beräkna derivatan här eller derivatan där. Derivatan här beräknas på den semantiska sidan efter att vi har gjort eval p. Här är det real to real som typ. Och här har vi polynom, alltså listor av koefficienter. Och nu om jag skriver R där så måste jag ta på det R då. Så det här är på något sätt ett diagram som visar typerna i den här specifikationen. Så vill vi att det ska vara. Och då är frågan, första frågan är kanske, går det att implementera där? Och vad är definitionen? Det här kan också skrivas som en homomorfism. Det här är en H1, inte en H2. Det är operatorn och bara ett argument. Så, generellt sett, derivatan av en... Ja just det, vi kan skriva så här faktiskt. En lista A0 följt av AS. Så först och främst kan vi slänga bort A0. Derivatan av den konstanta termen är 0. Alla andra termer vill vi flytta ner ett steg. Så den här nollan har flyttats dit, den här ettan har flyttats till position 1 istället för position 2. Men vi ska göra något mer också. Vi måste skala om de här konstanterna lite grann. Och vad är den? Ja. Man kan göra zipwidth och sen är det gånger. Och sen är det listat från långsynpunkt. Zipwidth gånger AS och listan. Ja, eller finalen. Så det här är alltså en oändlig lista som börjar på 1, sen är 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så vidare. Och zipwidth kommer att ta parvis ett element från den, ett från den och multiplicera ihop dem. Så första värdet i AS gånger 1, nästa gånger 2, nästa gånger 3, nästa gånger 4 och så vidare. Så här kan vi alltså implementera direkt derivering på den här abstrakta syntaxträdet. Så kan vi, så är det liksom... Det är inte trivialt, men det är en one-liner. Det blir inga massa olika fall och sånt. Utan strikt sett kan man säga att det kanske inte är en one-liner, det är en two-liner. För att nu har jag sagt att den här listan har minst ett element här. Så vi behöver ett fall till. Då är det lite plats kvar. Jag får skriva det med lite typsnitt här. Derivatan av tom lista, vad är den? Jag har noll polynomet och deriverar det. Ja, det är en konstant funktion som alltid är noll. Alla konstanta funktioner, även om de skulle ha någon annan värde än noll, blir konstant noll. Så det blir fortfarande den tomma listan. Så
Så derivaten av 0 är 0 är egentligen det den raden säger. Okej, dags för paus. Det har jag hört om innan. Okej, dags att fortsätta. Så nu har vi då lekt lite grann med division, gjort lite derivering och sådana saker och pratat om att man, om man ändå har en datatyp av listor för koefficienterna på ett polynom, så är det lätt hänt att man börjar prata om oändliga listor, och då kommer vi till det som kallas för potensserier eller formella potensserier. Så att med samma datatyp, polyg A, så kan man då representera en massa andra funktioner, i alla fall lokala approximationer runt noll av en massa andra funktioner. Och en sak som man inte kan göra är att räkna ut värdet med hjälp av den här summaformen. Det är som en limit, en oändlig summa kan man inte beräkna. Så vi behöver göra en approximativ summa. Men approximationen kan man göra genom att bara plocka ett ändligt antal termer, de första 10 termerna till exempel. Så vi kan ju testa ett sådant exempel först. Så först och främst, den kod som finns här är huvudsakligen den kod som vi tittade på förra föreläsningen. Jag hade evaluering av polynom, några instanser. Jag har fyllt i mull här så att vi ska kunna multiplicera polynom också. Men låt oss gå ner en bit och se om vi hittar något exempelvärde. Så att vi kan definiera polynomet hej som är lika med 1 följt av hej. Ja, inte polynom kanske då, men det är alltså en oändlig lista av ettor. Så vi kan säga att för varje typ num så här är ett poly A. Faktum är att vi kanske borde kalla det här för power series istället för poly i det här laget. För de är ju definitivt inte polynom om de är oändliga. Så PSA, det är egentligen bara en lista av koefficienter. Och där hej är då ett exempel på en sån. Så första vi kan testa är att köra vanliga poly... Den vill att vi skriver det så. Sådär. Det första vi kan göra är att testa att använda vanliga eval för att se vad som händer. Så vi försöker göra eval p på hej i 0. Och då jobbar den. Den jobbar hårt. Den försöker beräkna en oändlig summa. Den, ja, jag får bryta av den efter en stund. Så det vi kan göra, eftersom det här är bara en lista, så kan vi säga take 10. Alltså ta de 10 första elementen i listan. Och då kan vi förstås beräkna den. Nu i punkten 1 så är det inte så jätteskoj. Vi säger punkt 0,1 kanske. Och så undrar man, ha, intressant mönster. Varför blev det så här? Är det någon som har känsla för varför vi fick 1,1? Och man kan ha för nytta av det. Så kom ihåg att det jag beräknade här var den här, ja, nu ska vi se tillbaka till den andra filen. Hej. Den serien som jag hade räknat ut skulle representera 1 genom 1 minus 6. Vilket vi då i sin tur sa var summan av x upp till i. Om vi sätter x till en tiondel, då betyder det att koefficienterna i serien multipliceras med 1, 0,1, 0,01, 0,001 och så vidare. Så att om koefficienterna håller sig mellan 0 och 9 så kan decimalutvecklingen på talet läsas ut som sekvensen av koefficienten. Därför det blir 1, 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 1 hela vägen. Alltså vi har satt in den värdet. Så att om vi till exempel istället för den här, vi definierar en high också. Oj, vad? Inte den jag menade. Så låt oss säga att high är den börjar med 0 kanske, men sen så blir det map 1 plus high. Så den är 0, sen är den 1, sen är den 2, sen är den 3, sen är den 4. Om jag gör samma beräkning av high. Ja. Nu har vi dels avrundningsfel och dels att jag klippte på efter 10 siffror.
Men jag har alltså första koefficienten är 0, nästa är 1, sen är det 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hade jag tagit mer än 10 siffror så hade de börjat kladda på varandra. För då får vi liksom 9 plus 1 är 10 och så vidare. Men om jag vill, om jag kör 0,01, då får jag siffrorna förskjutna lite mer, så då kan jag ta fler än 10 termer, kanske 20 termer till exempel. Ja, nu är inte noggrannheten perfekt här, men ja, okej, jag fick ingen mer noggrannhet för den är inte noggrannare än så. Men i alla fall, man kan leka lite grann med polynom och utvärderingar genom att välja vissa värden. Sen det vi kunde testa också förstås, om jag nu tar den första igen, high. High som jag vet vad jag vill ha för värde. 0,1. Jag vill att det här ska vara lika med, jag vill att det ska vara samma som 1 genom 1 minus 0,1. Och det verkar ju stämma. Upp till de noggrannheten som jag valt att evaluera den. Lägger jag in fler än 10, säg kanske 20 termer, så blir de verkligen lika. Så att jag har alltså approximerat, eller jag har beräknat ett polynom av grad 20 som approximerar 1 genom 1 minus x till 20 värdesiffror i princip vid 0,1. Tar jag för stort värde så blir det ju inte bra. Jag menar, som vi vet förut, jag sätter in 2 så får jag ett värde. Men det är definitivt inte samma som 1 delat med 1 minus 2 som är minus 1. I alla fall, det kan vara lite intressant att eval p, jag kan definiera den här kanske, eval p. Här gör en variant av eval p som jag kallar för eval ps. Som tar en ps a till detta och sen bara tar jag ett n, ett x och så gör vi eval p av take. Int n as x, take n av as och sen evaluera den i x. Det här är då en kombination av det jag skrev förut, eval ps med 10 termer av hej i 0,1 är fortfarande 1,111. Så det är någon slags approximation eval-funktion för polynomen. Den uppfyller inte homomorfismlagarna för att den blir approximativ och den klipper av efter en bit. Okej, nu har vi definierat den. Vi hade också med derivatan, den måste vi också testa. Där p. Så här har jag sagt att vi kan fylla i den faktiskt. Där p av den tomma listan skulle vara den tomma listan. Och om det inte var tomt, vad som helst följt av AS är lika med zip with gånger 1.AS. Ska vi se. Derivatan av 101 hade vi som exempel. Blev då 0,2. Och vi kan ju räkna derivatan i flera led förstås. Det blir noll polynomer till slut. Tredje derivaten av ett andra grads polynomer är konstant noll. Men redan här så har vi en annan intressant egenskap att vi kan undersöka, nämligen motsatsen till derivata, integral. Så om vi nu kan derivera polynom så borde vi också kunna integrera dem. Och vi vill definiera en integral operator här som tar en konstant c och en lista på koefficienter cs. Och så ska det bli något slags högerled sånt att om man sedan deriverar den så får man tillbaka cs. Integralen är liksom motsatsen till derivatan och det som står här. Derivatan av integralen pcs ska vara alla de koefficienterna. Så det här betyder då att om vi nu tar och jämför vad vi har här. Ja, okej, vi kan ta det exemplet först. Här har jag skrivit för att liksom illustrera notationen. Alltså 3, 2, 1 är polynomet 3 plus 2x plus x kvadrat. Och det här är någon slags i för någon slags integraltecken som är svårt att skriva i ASCII.
Det här ska ju bli då funktionen som är 3x, x kvadrat, alltså 2x integreras till x kvadrat och en tredjedel av x3. Och sen vet man inte riktigt vad för slags konstant man ska ha. Och därför har vi skickat in den konstanten till funktionen int p. Och det här är ett exempel på vad den borde göra. Och mer generellt så vill vi ju att zip with multiplikation lista 1 punkt punkt av tail. Det där. Om jag nu, det är det som jag har som definitionen av där p här någonstans. Oops. Där p. Det här att jag matchar på svansen a är så här, det är ungefär samma sak som att säga att jag tar svansen av uttrycket. Så det här uttrycket skulle jag vilja ska stämma. Och då är frågan, hur kan jag definiera integralen så att det här ska gälla? Någon som har ett förslag? Ja, var en hand där borta eller? Nej, okej. Okay. Räckte upp handen åt någon annan kanske? Ja. Okej, okay, så den börjar med C. Så konstanten blir C. Och sen någonting, samma som innan, antar jag en zip width, fast med division. Och sen är det då CS som ska divideras med ett punkt punkt. Låt oss se, blir det här rätt? Vi kan prova att försöka expandera. Så nu har vi satt in här, istället för int p CCS kan vi skriva in det här uttrycket. Och så kan vi säga att vi börjar från vänsterledet. Det här vill vi visa, men vi börjar med bara vänsterledet. Så vänsterledet, och så har vi expanderat. Finns det något mer vi kan göra? Jo, tail. Tail är en funktion vi definitivt kan beräkna på en lista, så vi kan ta bort tail och vi kan ta bort c-kolon. Då har vi något förenklat uttryck. Nu har vi zip width två gånger här. Om vi inte riktigt vet exakt vad zip width gör, så kan man alltid försöka fundera på vad händer om CS, om vi delar upp det i första elementet och resten. Man kan också visa egenskaper av zip width direkt, men om vi tar det istället, så låt, eller let CS lika med C kolon eller X kolon XS. Då har vi lite mer att gå på. Det här är en, då vet vi att zip width, den faktiskt lägger in divisionen mellan x och 1 följt av zip width av svansen på den listan och svansen på den andra listan. Så nu har vi sagt okej, okay, vi vet vad första elementet i listan är, så då flyttar vi ut det och förenklar ett steg. Vi kan fortsätta att förenkla. Då vet vi att zip width här vet vilken, ja, x. Vi kan börja med att säga att det här blir ju x då, men zip width på samma sätt här kan vi plocka ut första värdet. Vi tar alltså x gånger 1 följt av zip width från 2 av svansen på den förra. Så att det vi kommer fram till i alla fall är, oj, att så att vi har här första värdet i CS x, och sen ett uttryck som, om man nu fortsätter räkna ut det då, vi kan göra en induktionsbevis sen, så kommer att dividera med 2 och multiplicera med 2. Så det här kommer att bli i princip, vad blir det, 2 gånger x delat, ja, x prim, x2 kanske, delat med 2, följt av det här med 3, xs2
och så vidare. Alltså man kan steg för steg plocka ut värden ur de här listorna. Och det blir hela tiden två gånger och två delat med, vilket gör att det blir samma värden som kommer ut. Så att ja, int p kan definieras så här. Vi kan i alla fall resonera oss fram till att det borde vara så. Men nu kan vi också testa oss fram. Vad händer om vi integrerar int p, den här derivatan, med start i 0 till exempel? Okej. Okay. Innan man laddat in definitionen är det svårt. Så vi integrerar 101. Eller vi deriverar 101. Vi får 02 och sen integrerar vi. Då kommer vi upp ett snäpp och då ser jag att nu har ettan försvunnit här. Eftersom jag råkade sätta den till 0 där. Men jag hade lika gärna kunnat anropa den med en etta. Så vi deriverar, ettan försvinner, vi kan sätta in en etta som konstant igen. Och tvärtom, om vi vill räkna ut derivatan av integralen av 1, 2, 3. Så får vi tillbaka 1, 2, 3. Och jag menar, vad vi än skriver in här kommer vi få tillbaka bara samma siffror. Så det verkar fungera. Så vi har nu definierat alltså syntaktisk operation för derivata och integral. Och den här integral är särskilt intressant för att den är nämligen, vad ska vi kalla, liksom produktiv. Den knuffar listan ett snäpp åt höger, vilket gör att vi kan skriva rekursionsekvationer med hjälp av den. Så om vi till exempel säger att hej, hej, hoj ska vara lika med integralen av hoj med start på 1. Så tycker man, ja, okej. Något betyder det. Så kan vi försöka beräkna den här eval PS med 10 termer av hoj i 1 till exempel. Är det någon som känner igen siffran? Jag hade inte tillräckligt många decimaler här med 10. Så att, vad är det jag har definierat egentligen med hoj? Jo, hoj är en sån funktion som uppfyller egenskapen att om man integrerar den och startar på 1 så får man tillbaka samma funktion. Alltså hoj är lika med integralen från 0 till x, hoj av x om man vill då, av hoj av y di. Notationen där är inte särskilt smidig. Den motsatta notationen är mer naturlig och säger att hoj derivata är lika med hoj. Så vi har, genom att konstruera med hjälp av integral har vi fått en produktiv, men egentligen så har vi löst diffekvationen. Någontings derivata ska vara lika med den dess själv och som bivillkor hoj i punkt 0 ska vara lika med 1. Nu har jag inte visat den här hoj, men vi kan ju ta, jag har bara räknat ut värden på den, take 10 hoj. Du sa alltså 1, 1, en halv, en sjättedel och så vidare. Jag tror att jag kan få den att bli rational. Jag måste importera då någonstans. Jag har inte gett en typ på den. Då tar den som default double. Men om jag säger istället num a PSA. Oops. Det är en detalj, men jag behöver, eftersom jag använder ett punkt där borta också, så måste den veta att den är uppräkningsbar. Och någonting mer klagar den på. Fractional. Jag använder division här. Det här är intressant att det gäller för alla num. Så kom ihåg att num-typklassen har inte division. Den har addition, multiplikation, signum, abs, from integer, men den har inte division. Och eftersom jag använder division i integraloperatorn här så ska det vara fractional istället. Okej, nu då. Ja,
nu kanske inte jätteläsbar med kommatecknen och sånt, men en endel, en endel, en halv, en sjättedel, en tjugofjärdedel, en hundratjugondel och så vidare. Så alltså ett genom en fakultet är de koefficienterna som kommer ut. Och notera också att det faktum att jag gör en polymorf i den här typen gör att jag kan testa det för rational eller för double, vilket gör att jag kan ibland testa exakta egenskaper istället för bara avrundade egenskaper. Okej, nu har jag alltså definierat derivata, integral och jag tänkte försöka mig på division där som vi gjorde med 1 genom ja, x 1 minus x förra gången. Jag har den en liten bit ner. Så på samma sätt som med derivata, integral så kan jag specificera division med hjälp av multiplikation. Så första, ja okej, okay, nu har jag gjort det i två steg här. Det borde stå recept någonstans. I alla fall division. Om jag vill dividera AS med BS så kan jag först konstatera att recept här, det är ett genom. Den finns också i samma typklass, fractional. Det räcker att det räcker att kunna beräkna ett genom. Och sen kan jag bara multiplicera det med AS efteråt. Eftersom jag redan vet multiplikation så behöver jag inte bry mig om den, utan jag kan fokusera på ett genom. Så att jag definierar inte div här, eller ja, jag kan faktiskt definiera div så där då. Jag har liksom bara skuffat problemet ett steg neråt. Så nu vill jag definiera recip. Så recip ska då ta en lista på koefficienter. Och sen ska den på något sätt komma upp med en lista på koefficienter som är sådana att om man multiplicerar, ja, som det står i specifikationen där, om man multiplicerar AS med resultatet, vi kan kalla den för BS till och med. Så den ska vara lika med BS på något sätt, where mul P AS BS är lika med. Ungefär så i alla fall. Det kan hända att det är 1 kolon 0, 0, 0, 0 snarare. Okej, okay, så hur kan jag uppfylla den här uppsättningen ekvationer? Hur kan jag hitta en lösning BS? Ja, först och främst så vet jag definitionen av mul-p. Den har jag inte gjort den här föreläsningen, men den finns också som en övningsuppgift. Vi kan titta på det lite kort. Så det som står är, det finns två fall till, men om båda listorna av koefficienterna är icke-tomma, så jag har A följt av AS, B följt av BS, då vet vi att den konstanta termen i resultatet är bara A gånger B. Det är den första termen här. Jag får en lista av koefficienter ut och A gånger B är den första. Sen det jag gör här, att jag säger att om vi vill skala upp BS med faktorn A. Alltså den första konstanten ska multipliceras med allt i BS. Och dessutom så vill vi multiplicera svansen på AS med hela det här argumentet. Så Q at betyder Q är en variabel som har värdet B kolon BS. Så den matchar på en icke-tom lista, men dessutom ger jag listan ett namn. Så jag hade kunnat skriva här B kolon BS istället för Q. Det är bara för att bli aningen kortare. Okej, okay, vad är scale? Jag har scale definierat någonstans här. Ja, scale av A är bara kör A gånger på alla koefficienterna. Så det är skala om ett polynom så att det blir dubbelt så stora koefficienter eller hälften så stora koefficienter eller negativa koefficienter eller något sånt. Okej, okay. Så vi vet detta. Vi vet att det här ska vara lika med 1 kolon 0 kolon punkt, punkt. Jag kan skriva 1 kolon zeros. Bara som en notation för att hålla reda på var vi är någonstans. Okej, okay, så vad har ni för tips om vad vi ska skriva? Kan vi definiera någonting av BS? Kan vi börja med
konstanta termen. Om den ska vara B följt av resten, vad är då B? Notera att det här är en ekvation för listor, men för att den ska gälla så måste ju A gånger B vara lika med 1 och... Nu har jag på att ta bort saker på förra gången, så... Och dessutom så måste scale A, B, S plus upp vara lika med 0. Att om två listor ska vara samma så måste första elementet vara samma och resten av listorna måste vara samma. För att den här ekvationen ska gälla så kan vi ju lösa den någorlunda enkelt. Vad behöver B vara här? Förslag? Ett, ja, fast då blir det A gånger 1, då blir det inte 1 i slutändan, ja. 1 genom A. Precis, 1 genom A behöver B vara, för att multiplikationen ska bli A. Och det här är faktiskt recip A. Så vi noterar att vi har num på koefficienterna, så vi definierar num på polynomen, så att vi kan använda operationen 1 genom på den underliggande typen. Okej, okay, så vi vet vad B är. Och det är bra, för det betyder att då ska vi se här bara vad vi delar upp det i. Recip A, just det, precis. Vi har inte definierat vad A är än så länge. Vi kanske får skriva så här istället. Så, vi har delat upp både, vi kan faktiskt ja, vi kan ha alla namnen där. Precis, för att faktum är annars var det lite fel. Så, nu har vi då sagt att vi definierar recip i det här fallet. Vi kan ta det fallet med tomlista sen. Eller rätt sagt, vi kan direkt skriva recip P på tomlista är lika med vad? 1 genom 0. Så där skulle jag säga error division by 0. Så om den inte är 0 så har vi ett polynom här. Okej, men resten nu då? Nu är det så att jag har inte gett namnen så jättebra, för här hade jag matchat, jag kallade hela BS för Q och tail för BS, här hade jag kallat det för en rest. Så det är bäst att jag är homogen här och kallar den här för Q, den här för BS. Så annars blir det risk att vi missar någonstans på vägen. Så det här ska vara lika med Q, och Q är B följt av BS, men vi vet inte vad BS är än. Så hur ska vi nu gå vidare för att kunna få fram vad BS ska vara? Vi kan säga att den här ekvationen har vi löst, den första biten, för vi sa att B var lika med 1 genom... Ja, alltså i alla fall, vi har löst att A gånger B är lika med 1. Så det vi måste lösa i resten är detta. Men den här ekvationen, att någonting är lika med 0, den brukar man ju också förenkla och säga... scale minus A BS lika med detta. Det verkar ju rimligt i alla fall. Okej, kan vi på något sätt förenkla den här ekvationen, för vi vill ju komma åt vad BS är. Nu vet vi vad scale av minus A på BS är. Inget förslag. Alltså en som man kan försöka i alla fall, det är att dividera med, alltså inte skala upp BS med minus A.
Och hur ska att inte skala upp den, det är samma som att vi måste göra scale av på andra sidan istället. Scale recip minus a. Och då blir vi av med den här scale. Mycket mystiskt. Jag tror att den här kommer att bli en icke-produktiv definition. Men i alla fall, nu har vi kommit fram till en egenskap som BS behöver uppfylla för att det här ska gälla. Och eftersom vi är modiga så kan vi prova att sätta den här som högerledet. Så vad har vi gjort då? Vi har alltså använt scale, recip och mullp i definitionen av recip p. Vi kan se vad först om du säger, okej, okay, could not deduce fractional a. Just det, det var igen då att vi kan inte ta 1 genom x om vi inte har fractional istället för num. Not in scope bs. Okej, okay, varian scope not. Varken AS eller BS finns med där. Spännande. Så A kolon AS. Och här är BS. Var det här en klagade på överhuvudtaget? Rad 126. 126, aha. Spännande, det finns någon rad här uppe som... Aha, okej. Okay. Det här var ju en definition som inte var så lätt att göra. Divisionen av AS och BS... Så. Okej, nu börjar vi med något annat. Could not deduce fractional poly A. Just det. Även här så är division i fractional-klassen och inte i num-klassen. Ska vi se vad den klagar på nu. Ja. Jag glömde ett litet p här. Jag höll på att definiera recip p. Och nu då? Okej, nu klagar den inte längre. Nu får vi se. Nu är typ korrekt. Nu får vi se om recip går att använda. Och det exemplet som jag har haft på tavlan, det är ju den här exemplet 1 delat, eller ja, recip p av 1 minus 1. 1 minus x. Och nu ska vi se. Om det här funkar rätt så ska det bli en oändlig lista. Så det är bra att säga take 10 eller något sånt. Okej, okay, lovande. Så här fick jag alltså ut en lista med ettor, vilket var det som vi hade fått ut där också. Och vi kan prova något annat exempel. Vi säger ett genom... Mm. Ja. Är det någonting som vi vet vad det borde bli? Ja, vi kan göra så här. Vi tar ett genom... Vi tar mull p, 1 minus 1... och recip p. Det här är någonting som vi känner att vi vet vad det borde bli. Det borde bli 1 och sen bara nollor. Alltså det borde bli alltså x genom x eller 1 minus x delat med 1 minus x borde bara bli 1. Vi kan också prova något annat uttryck av recip p 1 0 1. Då hamnar vi alltså på 1, 0, 1, 0, 1, 0, ja, minus 0, det är någon avrundning där. Men vi har alltså en sekvens där varannan koefficient är 1, vilket också verkar rimligt. Om vi tar 1 genom 1 minus x kvadrat så är det samma sekvens som 1 genom 1 minus x fast vi har bytt ut x mot x kvadrat. Så vi har bara fått jämna termer och blivit 1. Okej, okay, så att det vi har gjort här, jag har försökt resonera oss fram och kommit fram till en definition. Vi kan kanske expandera tillbaka de här nu. Ja, okej. Okay. Q används här. Så att vi kan inte eliminera Q för att den är rekursiv. Då. Men vi har alltså definierat ett genom att använda ett genom på den underliggande typen och att skala om saker och multiplicera. Och det vi gör egentligen är precis den typen av ekvationslösning som gjordes där uppe.
Och det här, men eftersom vi också har definierat MULP så har vi nu tillräckligt mycket saker till hands att vi ska kunna göra en instansdeklaration. Instance. Tyvärr hade jag använt enum här, så då får vi säga så. Fractional A säger fractional PS av A. Så vad har vi? Jo, vi har recip lika med recip P. Och vi har div. Vi har rättare sagt division lika med div P. Okej, okay, då provar vi. High. Ska vi se bara. Take. 10 high. Okej, okay, hur som helst. Det finns ett polynom high. Vi borde kunna dividera high med hej. Ska vi se. Take 10 där också då. Spännande. Vad har vi fått här? 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Det verkar som att den har en trevlig algebraisk egenskap. Får vi se om vi minns vad dessa var nu igen. Så high var alltså den som hade 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 som koefficienter. Och hej var den som hade bara ettor som koefficienter. Så att det finns säkert en trevlig algebraisk motivation för varför detta ska bli nästan samma sak som 1 genom x. Faktum är att vi kan göra en annan sak med hej för att få high. Antingen derivata eller integral. Har ni något tips här? Alltså om vi vill få en sekvens av... Vi hade ju zip-width-multiplikation i någon av de här definitionerna. Vi kan gå tillbaka dit, får vi se. Zip-width-gånger. Okej, okay, derivatan. Så om vi tar derivatan av... Var det nu? Hej eller hi? Oj, sorry. Avbryt, så. Jag får läsa in den här tiden igen. Så vi hade take 10 av hej. Och sen hade vi take 10 av derivatan av hej. Så kan vi jämföra det med take 10 av... Var det high delat med hej eller tvärtom? Får vi se. Ja. Om vi tar derivatan av den här sekvensen med bara ett år. Okej, okay, så den här gånger x kanske då. 0, 1 gånger high delat. Nej, sorry. Delat med x. Så. Haker där, ja. Just det. Oh, ops. Ja. Inte alla uttryck som går att räkna ut. Delat med x är ett typ av sådana uttryck som man inte vill göra. Alltså delat med x kan man göra genom att ta bort en nolla i början. Men annars blir det noll delat med noll om man gör det annars. Hur som helst. Så det man kan använda det här till är ju dels att man kan lösa diffekvationer. Dels att man kan verkligen multiplicera och dividera de här polynomen. Och dels att man kanske kan lära sig lite grann om de algebraiska egenskaperna. Så. Då har jag egentligen täckt. Ja. Vi har de exempel vi har med. Men. Frågor på detta. Alltså derivator. Där P. Integral och recip. Division och ett genom x då. Är det några kommentarer eller frågor på den biten? Så slutsatsen är i alla fall att listor av oändliga listor, potentiellt ett oändliga listor av koefficienter, är en representation av funktioner som approximerar väldigt många funktioner nära noll. Och genom att man kan räkna ut derivatan, man kan räkna ut integralen, så gör det att man kan lösa diffekvationer direkt.
faktum är att eftersom jag ändå har 5 minuter så kan vi göra just den beräkningen. Så att jag visade det på ett exempel som var här hoj, som vi kanske borde kalla för exp. Fast vi kan inte kalla den för precis exp, för då det har vi redan definierat. Vi kan dela den för exp. Men om vi nu ändå har den här idén, kan vi definiera sinus och cosinus också? Alltså kan vi definiera en sin p och en cos p av samma typ? Så det vi behöver göra för att kunna definiera det är att definiera det i termer av integralekvationer. För att om vi deriverar så förlorar vi en term, och integrerat så bygger vi en term, så då kan vi göra en rekursiv definition. Så det vi i alla fall vet med sinus är att det är någon slags integral av någon slags konstant och cosinus. Så jag skriver frågetecken här. Och är det en plus eller minus cosinus? Så integralen av, eller derivatan av sinus är 1 i 0. Så att om vi integrerar någonting som har 1 från början så verkar det lovande. Så cosinus utan minus verkar lovande. Och vad ska värdet av sinus i 0 vara? Alltså integral, och så skriver vi konstanta termen ska vara pi 0, 1,5, 2. Vad är sinus av 0? Sinus av 0 är 0, så att integral startar med 0 och kör cosinus som derivatan. Så egentligen det här är att säga att sinus är lika med, eller rätt sagt, sins derivata är lika med cos, och sin i 0 är lika med 0. Det är det som den gör. Och om vi nu skriver upp samma typ av form här, vad är cosinus derivata? Ja, det är inte riktigt sin, men det är minus sin. Och cosinus i 0 är lika med 1. Så det betyder att om vi skriver det här som integralen från 1 av minus sin p, så har vi vi har i alla fall en ömsesidig rekursiv definition. Och varför fungerar det? Eller ja, vi vet inte om det fungerar än. Vi måste testa. Take 10 sin p. Variable not to scope. Ladda in. Okej, nu var det någonting den klagade på. Oops! Ja, 0, 1 och sen stannade den. Jag tror det är för att jag har inte definierat minus i min instansdeklaration här. Negate. Har ni någon bra idé för hur man gör negate på listor av koefficienter? Ja. Det borde bara vara Ja, man kan göra map negate. Alltså negera varje koefficient i sin tur. Ska negate nagate. Negate. Så, okej. Okay. Nu då. Take 10 sin p. Ah, nu börjar det lovande. Det ser lite mer lovande ut. Så nu ja, okej. Okay. Vi kan låta den vara här. Nu syns det inte lika väl. Men om vi nu säger att den här ska typen är ps av rational istället. Då ser man alltså 0, 1, 0, minus en sjättedel, 0, en 120-del och så vidare. Att det är exakta koefficienterna som man kanske skulle förvänta sig på sinus. Och motsvarande, det som man blir nyfiken på förstås också, är eval PS, säg med 10 termer, av sin P i 0. Ja, i 0 så är det rimligen 0, men om vi säger i pi. Ja, nu var det 0,006 då.
Men om vi tar 20 termer istället, då är vi nere på 10 decimalers noggrannhet. Som en polynom, det är alltså en ren polynomapproximation runt 0. Men vi får ändå tillräckligt noga att ända borta i pi så har det här polynomet lyckats slingra sig precis lika som sinus ända bort till. Ja, vi vet inte exakt lika i det här, vi har bara testat i pi, men tro mig, den är bra nära. Okej, så det här var då sammanfattningsvis en föreläsning där vi gick utanför ramarna för typer. Första fallet var det natural numbers som gick till maybe natural numbers för degree. Och sen var det då polynom där vi istället för oändliga listor gick till oändliga listor. Och därmed får en massa nya operationer som kan vara bra att ha. Okej, ses nästa vecka.